I det tidigare videoklippen har jag pratat om lån främst för bostäder. Bostadslån är oftast det största lånet en person kommer att ta under sitt liv. Och ett bostadslån är också ett lån du betalar bort på många, många år. Ofta mellan 10 och 25 år, beroende lite på hur din ekonomi ser ut. Det finns också andra slags lån du kan ta. Du kan ta ett billån, du kanske vill köpa en båt, du vill köpa en stuga. Och då behöver du oftast ett mindre lån och då betalar du tillbaka lånet på en kortare tid. Det här betyder att räntan kommer att bli högre om du betalar bort ett lån på en väldigt kort tid. Tar du ett lån på mellan 2000 och 12000 euro så ger Nordea en ränta på 8%. Och det här lånet betalar du tillbaka inom några år. De som studerar kan ta studielån och här kan du välja mellan referensräntan Euribor 12 månader eller Nordeas prime-ränta. Förutom dessa så kommer det också en marginal till, men studielånens räntor brukar oftast räknas till det lägsta. Och fördelen med ett studielån är att vem som helst kan ta det eftersom staten går i borgen för alla studerande, det vill säga du behöver inte fråga dina föräldrar om det kan garantera att du kan betala tillbaka lånet utan staten gör det.